Ja, som sagt var, Matte Karlsson heter jag, har ju letat mig runt bland väldigt många lastbilar här idag, och nu har vi en påbyggnation på en DAF igen, eller hur? Jajamän, en DAF LF. Vad gör kombinationen så extra bra här? Ja, våra kunder tycker ju att bärgningsbilarna fungerar bra som när de använder DAFs chassi, genom att de får en bra svängradie och de är smidiga att köra med. Bra svängradie, den är svängen på en femöring som man brukar säga. Ja, det kan man väl nästan säga. Inte riktigt femöring, men inte långt därifrån om man ska säga det på det viset. Och sen en jättestor fördel med DAFen är ju att den har så låg ram, så vi får en väldigt låg lastvinkel. Så vi har ju, vår byggnation tillsammans med DAFen gör ju att du kan lasta de flesta bilarna på marknaden, även med låga spoiler. För det är bra, för att jag har ju själv blivit åkt sånt här flak någon gång när man har kört lite racerbil. Och då är det ju alltid, den är inte så hög där fram, och då är det ju bra med låg laxvinkel. Jajamän, och det blir ju, DAFen är ju en av de bilarna som sänker luftfjädringen mest, så vill man ha det där lilla extra så får man det. Intressant att höra, så att ett litet tips till alla sportbilsägare som blir stillastående någonstans då. Kommer det en bärgningsbil som inte är byggt på då ett DAF-chassi, så kommer ni förlora frontspoilern, är det så? Ja, om inte de har massa bredbitar och sånt med sig, för det måste de ha i så fall. Ja, det är jag som snickare som har det i så fall. Ja, så kan man ju. Du har ju säkert de med där bilen också. Eller hur, det är det första man stoppar i sportbilen. Utifall jag ska bli bärgad så har jag med mig några extra plankor. Ja. Våra kunder gillar DAFarna, och det är för smidigheten. Bra lastvinkel, bra svängradie, och sen ska vi ju inte bara missa den fina bränsleförbrukningen. Den är super, menar du? Ja, vi har ju levererat iväg ett antal bilar i år, och alla kunderna berömmer ju bränsleförbrukningen. Det slår ju de andra bilarna med hästlängder. Det här ser ju fränt ut, saker och ting rör sig, åker upp och ner och grejer. Vad händer här? Ja, vi lastar den upp och ner. Nu kör vi om igen. Lastar den upp och ner? Hur tänkte du då med upp och ner? Den är inte upp och ner. Nu åker den ner. Ja, nu kommer jag av mig helt och hållet. Nej, men jag visar hur den fungerar. Ja, nu, ja. Jag ser att den åker ner nu. Går den åt andra håll också? Ja, den går åt bägge hållet. Vi börjar med. Så kör vi upp den. Nu går den faktiskt åt andra håll. Vilken jävla pryd. Den går åt två håll. Ja, men det här är fina grejer. Det är toppen grejer. Vår byggnation tillsammans med DAF sina chassi gör att det här blir en toppenkombination för kunden. Vi kan nog nästan säga att det är väl nästan en av Sveriges mest sålda bärgningsbilar i år. Det är så? Ja, vi har slått rekord i år. Det är riktigt kul faktiskt. Nu kör vi utan här. Ja, så du hänger på framhjul eller bakhjul, ja, eller vad det är? Ja, du kan ha en bil uppe på flaket och sen kan du ha en bil bakom då. Ja. Och det som har hänt i år egentligen är ju det att det har kommit ett nytt regelverk där någon har tänkt till. Så innan fick du bara lov att köra 40 km med en bil hängande i grillen. Men om du uppfyller framaxeltrycken nu i år så får du köra 80 km med en bil i grillen. Och det är ju därför vi har sålt så många DAFar 12-tonare. Och sen till år med har vi fått ordning på, så nu har vi en typgodkänd dragkrok. Innebär det att om du hänger en släp efter bärgningsbilen, om du till exempel kör skrotbilar och sådana grejer, så får du lov att köra 80 km, vilket man inte heller får göra om du inte har en typgodkänd grill då. Så vi har typgodkänt grillen, hjälpramen och tippramen på denna. Om vi säger det är sommar, det är lördag kväll, du knäpper en kall. Ja. Vilken typgodkänd grill kör du hemma på verandan då? Ja, en Weber. Tack för det var bra sagt. Jag kommer ihåg mig helt. Det är bara att köra på. Lastar du nu?